här är ett kapitel som fortsätter på ekvationer. Men i det här kapitlet så kan du inte direkt sätta igång med att lösa ekvationerna, utan du måste fixa till det först lite. Det kan till exempel finnas parenteser där. På sidan här har jag satt med en lista. Om du vill ha stöd hur du löser ekvationer så kan du använda dig av den här listan, det vill säga olika steg hur du ska gå igenom. Det här fungerar så gott som på varenda stenuppgift. Men kom ihåg att du kan lösa på andra sätt också. Det här är bara som stöd på sidan. Och målet alltid med ekvationen är ju att få att x är lika med, eller variabeln som man har är lika med. Den ska vara till vänster och svaret, det vill säga talet, till höger. Okej, då ska vi sätta igång att lösa ekvationen. Först fixa bort parentesen. Det första exemplet finns det en parentes framför, ett minustecken framför parentesen. Det betyder ju att du ska byta tecken på allting i parentesen. Så minus 4x blir till 4x och plus 4 blir minus 4. Motsatta talet till det som är inne i parentesen är 4x minus 4. Till höger, i högra ledet, har jag två gånger en parentes. Då var det ju tomtelusregeln. Multiplicera det som står framför med allt i parentesen. Så 2 gånger x är 2x och 2 gånger 3 är 6. Efter det, förenkla. Titta, kan jag skriva kortare än några sidor? Nej, det finns inte likformiga termer. Det vill säga då sätter jag igång att lösa ekvationen. Var finns det flest x? Jo, till vänster. Ta bort x från andra sidan. Alltså jag ska bort 2x-termen. Jag får bort 2x genom att ta bort 2x från båda sidorna. 4x minus 2x är 2x. 4 händer det ingenting åt. Och 2x minus 2x är 0. Och kvar till höger blir alltså bara 6. Ta bort talet från sidan med x. Det vill säga minus 4 vill jag ha bort. För eftersom jag vill till vänster ha endast x och talet till höger. Då vill jag ha bort minus 4. Och det får jag bort genom att jag lägger till 4 till båda sidorna. Bakom väggen, kom ihåg, samma tal men med motsatt räknesätt. Minus 4, då ska det stå plus 4. 2x minus 4 och sen ännu plus 4, då blir bara 2x kvar eftersom minus 4 plus 4 är 0. Och 6 plus 4 är 10. Dividera med talet framför x. Jag dividerar med det som står framför för att reda på vad det är 1x. 2 stycken x är 10. Dela med 2 så får jag reda på att 1x är lika med 10 dividerat med 5. Med 2 är 5. Och nu har jag svaret x är lika med. Där är svaret. Följande uppgift. Igen, börja med att ta bort parenteserna. Här har jag en multiplikation. Här står gånger emellan. Så minus 3 ska multipliceras med det som finns i parentesen. 8x ska inte göra någonting med. Eftersom det är fråga om en subtraktion sen efteråt. Men minus 3 gånger x. Minus 3x. Och minus 3 gånger minus 2 plus 6. Och till höger kan du göra någonting. Steg 2. Förenkla om det går. Jo, här är två stycken likformiga termer. Båda innehåller ett x. 8x minus 3x. Det är 5x. Plus 6. Lika med 1. De andra kan inte slå ihop på något sätt och göra kortare. Var finns det flest x? Jo, nu, i det här fallet så har jag bara x till vänster. Så jag behöver inte ta bort något x från andra sidan. Utan då kan jag gå till ta bort talet från samma sida som har x. Det vill säga 6 ska jag bort. För då jag vill ju inte ha ett tal på vänster utan vill bara ha x termer till vänster. Hur får jag bort plus 6? Jo, ta bort 6. Bort 6 från båda sidorna. Det vill säga till vänster blir det kvar då 5x eftersom 6 minus 6 är 0. Och till höger, kom ihåg alltid att allt du gör som står bakom väggen ska du göra på båda sidorna. 1 minus 6 är minus 5. Och sen till sist, dividera med talet som står framför. Jag vet att 5 stycken x är minus 5. För att få reda på vad 1x är, så dividera med 5. 1x är minus 5 dividerat med 5, minus 1.